Det var en kall men solig morgon i New York. På stadens livliga gator var människor som stressade för att komma till jobbet och skolan, precis som vanligt. Vår hjälte Alex försökte hinna med tunnelbanan medan han höll i en kaffekopp. Med lätt musik i hörlurarna funderade han på vad han skulle göra under dagen och funderade också på de kommande betygen som skulle tillkännages snart. Alex var en sista års elev på gymnasiet och arbetade också deltid på ett café. Han bodde ensam i en liten men egen lägenhet med ett rum. Trots sitt hektiska liv klagade han inte. Tvärtom, att lära sig nya saker och utvecklas varje dag var viktigt för honom. På grund av sin lösningsorienterade, ledartypiska och nyfikna personlighet var han ofta den som tog besluten bland sina vänner. Men trots detta seriösa drag var han också känd för att vara rolig och humoristisk. Hans flickvän Emma hade lockigt brunt hår och var klassens skarpaste elev. Hon fick alltid de högsta betygen och fick lärarnas uppskattning. Alex var också bra i sina studier, men han var inte lika framgångsrik som Emma. Men det störde honom inte, för han älskade att lära sig. Hans bästa vän Mike var en avslappnad person. Istället för att ta livet på allvar försökte han göra varje ögonblick roligt med sina skämt och sarkastiska attityd. Hans betyg var dåliga, men han brydde sig inte om det. När de kom fram till skolan mötte Alex Emma och Mike. Alla tre var nervösa men spända när de väntade på att betygen skulle tillkännages. Om jag har fått ett dåligt betyg i matematik igen, kommer jag att göra det till ett konstverk och hänga det på väggen, sa Mike med ett sarkastiskt leende. Jag tycker inte att det är så illa, sa Emma, hoppades på att han skulle vara mer optimistisk. Åh, kära Emma, måste du alltid vara så optimistisk? Titta, mitt betyg kommer att vara lågt, Alex är okej. Men ditt kommer nog vara perfekt, sa Mike och rullade med ögonen. Alex skrattade. Om du har fått ett bra betyg igen kommer vi att gratulera dig. Om du fått ett dåligt betyg kommer du att trösta dig med att jämföra det med Mikes betyg. Så du vinner oavsett. När de gick in i skolan såg de att resultaten för proven var uppsatta på tavlan. Några studenter hade samlats i en stor grupp framför tavlan och kollade ivrigt sina betyg. Alex pressade sig fram genom folkmassan och letade med ögonen efter sitt namn. Till slut fann han det. Engelska B+, matematik B, historia A. Inte så dåligt, muttrade han. Sedan letade han efter Emmas betyg. Självklart allt A+. Som förväntat. Han vände sig mot henne och log. Grattis, geni. Emma log svagt. Tack. Du är också riktigt bra. Mike skrattade plötsligt när han kollade sina betyg. Ja, här är det jag förväntade mig. Matematik D, engelska C. Kom igen, åtminstone har jag klarat engelskan, sa han och tröstade sig själv. Alex skakade på huvudet och log. Jag tror jag ska bjuda dig på en kaffe för detta. För det här är verkligen en prestation. Absolut, sa Mike och skrattade ännu en gång. Men innan vi gör det, låt oss gå in i klassrummet utan att missa lektionen.
Så de tre började gå mot klassrummet. Även om dagen verkade vara en vanlig dag, skulle de snart lära sig att livet var fullt av överraskningar. Lektionen gick och till slut ringde rastklockan. Alex lutade sig tillbaka mot sin bänk och stängde ögonen för ett ögonblick. Just då vibrerade hans telefon i fickan. När han tittade på skärmen såg han att ett okänt nummer ringde. Nyfiken öppnade han telefonen. Hej! Rösten på andra sidan var kall och allvarlig. Alex, jag behöver att du lyssnar noggrant. Det här är mycket viktigt. Det handlar om din mamma. Vi måste prata direkt. Alex rynkade på pannan. Vad pratar du om? Jag vet inte ens vem du är. Jag kan inte förklara här. Jag ska ge dig en adress. Du måste komma. Alex kände sig obekväm. Ringer du mig för att skoja med mig? Om det här är ett skämt från Mike är det inte roligt. Den andra sidan var tyst en stund. Du slösar bort tid, Alex. Det här är allvarligt. Snälla kom. Alex tog ett djupt andetag. Att smita från skolan var riskabelt, men han kände en oro inom sig. Efter att ha noterat adressen vände han sig till Mike. Du måste komma med mig. Mike höjde ögonbrynen. Vad? De gav mig en adress. Det är viktigt. Mike rynkade på pannan. Om jag missar lektionen kommer det vara ditt fel. Alex tittade på honom allvarligt. Kommer du eller inte? Mike tog ett djupt andetag och log. Okej, glöm det. Låt oss gå. De två smög sig ut från skolan och började gå mot den angivna adressen. När de kom fram till en gammal byggnad i ett lugnare område av staden, insåg de att den nästan såg övergiven ut. Alex tryckte försiktigt på dörren och de gick in. Rummet var nästan tomt. Det fanns bara några gamla saker och några stängda dörrar. En av dörrarna fångade deras uppmärksamhet. Den var inte låst. När Alex öppnade dörren visste han inte vad han skulle möta. Men när han klev in i rummet upptäckte han att personen han hade pratat med i telefon inte var en människa. Hej Alex, sa en mekanisk röst från datorn. Jag är en artificiell intelligens. Vi måste prata. Vänligen sätt dig. Alex tittade förvånat på Mike. Mike visste inte riktigt vad han skulle säga. Den artificiella intelligensen hämtade 2 koppar kaffe från en kaffemaskin och satte den på bordet och fortsatte. Mike, kan du vänta utanför? Det här samtalet är bara för Alex. Mike ryckte på axlarna. Haha, bra. Jag tar mitt kaffe och går. Men Alex, ta det inte för seriöst. Kom ihåg, nöje är vårt jobb. När Mike gick ut tog Alex ett djupt andetag och satte sig på stolen. Okej.
Berätta för mig. Vad ska du prata om med mig? Alex satte sig på stolen och tittade på skärmen framför sig. Den artificiella intelligensens mekaniska men förvånansvärt mänskliga röst ekade i rummet. Alex, tack för att du kom hit. Tiden är knapp och det finns mycket viktigt jag måste berätta för dig. Alex korsade armarna över bröstet och lutade sig bakåt. Varför ska jag höra något som min pappa borde ha berättat för mig från en artificiell intelligens, frågade han. Hans röst både skeptisk och obehaglig. Det blev tyst en stund och sedan ändrades skärmen. Först visades matematiska beräkningar, sedan en simulering som visade ett stort himlakropp som snabbt närmade sig jorden. Den artificiella intelligensen fortsatte att prata. Din far arbetade länge med en meteor som närmade sig. Men det var inte en vanlig meteor. Den innehåller liv. En sorts trojansk häst. Alex rynkade pannan. Vad menar du? Asteroiden när den slår mot jorden kommer inte bara att skapa fysisk förstörelse. Den utomjordiska rasen i den kommer att använda kollisionen som en landningsoperation. Den första attacken kommer att vara själva asteroiden, eftersom den kommer att göra jorden försvarslös vid kollisionen. Meteorens storlek är nästan lika stor som ett lands yta. Kollisionens effekt kommer att orsaka global kaos. Alex hjärta började slå snabbare. Och min pappa visste detta. Ja, svarade den artificiella intelligensen. Ja. Men han var den enda som förstod att det inte bara var en meteorstorm. Andra forskare ser det som en naturlig katastrof. Men det här är början på en invasion. Din pappa försökte förklara detta men han blev tystad. Alex kissade med ögonen. Vad menar du? På skärmen dök en video upp. Det var en säkerhetskamerabild. Hans pappa arbetade ensam i ett laboratorium. Han skrev något och tittade på data på sin dator. Just då dök en genomskinlig vit figur upp i hörnet av rummet. Den hade mänsklig form men dess kropp rörde sig som en dimma. Hans pappa såg ut att förstå att något var fel. Än innan han reagerade svävade figuren fram mot honom. Hans pappa darrade plötsligt. Hans ögon vidgades och en sekund senare kollapsade han på golvet. Figuren stod stilla en stund innan den blev osynlig igen och försvann. Alex stod orörlig. Hans hals var torr och hans händer var knutna i nävar. Det här måste vara en montage. Min pappa är inte död. Han är i livet. Ja. Jag skickade meddelanden med honom igår kväll. Den artificiella intelligensen talade kallt och bestämt. Alex, jag är ledsen. Men din pappa blev dödad. Och den som dödade honom var en varelse som såg ut som en människa, men inte var det. Alex sprang upp, hans ögon fylldes med ilska.
Nej. Jag tror inte på det här. Vem är du? Varför berättar du mig de här dumheterna? Om det är sant, varför just jag? Den artificiella intelligensen var tyst en stund, och sedan öppnades en ny fil på skärmen. Den innehöll hans pappas forskning, data och anteckningar. För att din pappa var tvungen att överföra denna information till någon. Och den personen är du. Det här kan vara svårt att acceptera, men vi har inte mycket tid. Meteoriten kommer att slå jorden om 72 timmar. Om vi inte gör något kommer planeten att bli obeboelig. Alex andning blev snabbare. Hans hjärna kunde inte bearbeta informationen. Han tog ett steg bakåt, vände sig snabbt och gick mot dörren. Jag går nu. Det här kan inte vara sant. Jag är bara en vanlig gymnasieelev. Han öppnade dörren snabbt och sprang ut. Mike väntade utanför dörren. Kompis, ditt ansikte är blekt. Vad händer där inne? Frågade Mike oroligt. Alex sinne var kaotiskt. Han tog fram sin telefon och försökte ringa sin pappa. Men det gick inte att nå honom. Han skickade ett meddelande och väntade på ett svar. Inget svar kom. Paniken växte inom honom och han sprang snabbt ut ur byggnaden. Var ska vi? Frågade Mike medan han sprang efter honom. Till polisen. Jag ska anmäla att min pappa är försvunnen. Kanske har det hänt något på hans jobb. Men jag tror inte han är död. Jag måste se det med egna ögon. Alex gick snabbt in på den närmaste polisstationen och ställde sig framför en tjänsteman vid hans skrivbord. Jag misstänker att min pappa har försvunnit. Jag kan inte nå honom och efter vårt senaste samtal har jag inte hört något mer. Tjänstemannen tittade på filerna och lyfte sedan sitt huvud med ett allvarligt ansiktsuttryck. Vad var hans namn?